Hej hej och välkomna! Idag så ska vi putta ner turer från en Ikea på från studsmattan och meter upp i luften. Och nu så ska, Isak hålla i kameran. Och du måste filma bra nu. Vänta! Är du beredd, Isak? Men jag kan ju inte ändra på kameran. Nej men du får filma åt andra hållet, Isak. Ja, nu så... Ner med huvudet!